Ja, det är ju det, gott folk. Är ni med på noterna, Solvalla-publiken, Elitloppet final? 8 ekipagen klistrade bakom startbilens vingar. Nu är det 100 meter kvar till start. De är iväg, öppnar snabbt, gör ett ring och startsträpp längre ut i banan. 7 Pastor Bob. Till ledningen, andra ett Ringo Star Treb, sedan 4 Andrimo K, 2 Lionel, 53 Propulsion. Det är 7 Pastore Bob som har några längder till ett Ringo Star Treb. Därefter 4 Andrimo K, Lionel, Propulsion. Därefter 5 Nadal Broline, Up and Quick. Untersteiner Johan med 7 Pastore Bob. I ledningen kommer strax upp till 500 meters passeringen. Pastore Bob har travat 500 på 07,7. Ett Ringo Starr Treb med som andra. Där som tredje en 4 Andrimo K. Därefter Lionel Propulsion, Take Them på innern. Längst bak Nadal Broline, Up and Quick. 7 Pastore Bob för ett Ringo Starr Treb. Tredje 4 Andrimo K. Därefter i andra spår, 2 Lionel, 3 Propulsion, invändigt Take Them, Nadal Broline, Up and Quick avslutar, 700 meter till mål. Ledande 7 Pastore Bob har nu ett Ringo Starr Treb på utsidan, tredje 4 Andrimo K, upp till kilometern 1000 meter, kilometertiden 09,4. Pastore Bob, halvlängd till utvändige Ringo Starr Treb, 4 Andrimo K med som tredje. En bit ur banan provar nu Lionel Propulsion, Pastore Bob med ett Ringo Starr Treb på utsidan. Där bakom i andra spår 4, Ringo K. Lionel Propulsion har en bit fram, de finns i tredje, längre ner. Pastore Bob, Ringo Starr Treb, månne med övertag just nu. Ringo Starr Treb har tagit över, här är vid upploppets början. Ringo Starr Treb, Ringo K. Propulsion provar en bit ut i banan. Ringo Starr Treb upp som andra, 3 Propulsion som närmar sig. Ringo Starr Treb, här kommer det 3 Propulsion sista biten. Ringo Starr Treb!